Processums uppdrag är ju att stärka bioraffinaderiets innovationssystem. Och vi vill ju vara en drivare för innovation, för nya produkter, processer inom bioraffinaderiområdet. Och i det här så är inflödet av entreprenörer, innovativa startupföretag otroligt viktigt och något som vi vill jobba mer med. Det som vi känner oss mest nöjda med är ju om det här skapar möjligheter för företagen kring oss. Sen så ger alla de här inflödet av nya kontakter, nytt driv, ger ju oss idéer som gör att vi kan utvecklas och vässa vårat erbjudande som forsknings- och innovationspartner också. Så att det gör det ju nytta här även för oss som bolag.